För mig är det jätteviktigt att ha det roligt på jobbet. Därför är jag väldigt glad att ha så trevliga sociala kollegor. De tycker om att ha fika tillsammans, äta tillsammans och spendera tid tillsammans även efter jobbet, till exempel i roliga idrottsföreningsaktiviteter eller spontana AV:er. Om jag skulle beskriva IVL med tre ord, då skulle jag säga hållbarhet, expertis och omtanke.